Tredje föreläsningen, va? Och det vi ska ta och kika på idag, det är väl det här med lite objektorientering och börja i den änden. Men innan vi ska ramla in på de delarna så får jag väl bara ta påminna om då själva aktivitetskontrollen, en hel del, eller ja, några stycken i alla fall som inte har varit inne och besvarat den här aktivitetskontrollen, treveckorsregeln, andra uppropet eller vad vi nu väljer att kalla det. Det så måste man gå in och välja den här gruppen och sen så ska man även se till så att man har gjort en commit i någon av kursens repro som man har fått tilldelat till er. Då har man besvarat eller gjort den här aktivitetskontrollen fullständigt i så fall. Vad är det som är planerat och diskuteras här idag då? Jo, det är föreläsning 3. Ska ramla igenom faktiskt en hel del här idag. Objekt, klasser, metoder, fält, egenskaper, statiska medel, inkapsling av data och pseudoslumptal. Men det är ju de där första grejerna där som är det absolut viktigaste. Och det viktigaste begreppet av allting egentligen, det är inkapsling här. För det är någonting som är nytt jämfört med JavaScript-delarna som vi har jobbat med. Och vi ska ta och veva igenom 4 presentationer. Är tanken så blir det rätt så högt tempo här och det blir lite småkodande också. Förhoppningsvis ska väl hinna med det också såklart. Det finns den här föreläsningen, eller ungefär den här föreläsningen, finns det 3 eller varianter av från 2018, 17 och 16 också. Och som vanligt så kan vi hitta en hel del hos Microsoft beträffande klasser och objekt där vi har någonting som heter C# Programming Guide där man kan kika lite närmare på, för jag kommer inte nämna allting här som finns att säga om det här såklart. Hur ska man då närma sig det här med objekt och klasser? Jag menar, ni har ju redan kommit i kontakt med de här begreppen i alla fall i JavaScripten, va? Men det är väl kanske just den där delen, inkapslingen då, som vi ska titta lite närmare på kanske idag och ha lite fokus på. Men vi ska se här. Vi tar det väl från början. Klasser och objekt. Alltså det vi ska syssla med här egentligen, det är objektorienterad programmering, men det finns, vi kan inte börja egentligen börja programmera med en gång. Vi måste liksom göra en analys av någonting och sen ska vi göra en design av det här, brukar man kalla det, och sen så programmerar man. Objektorienterad analys, objektorienterad design tar ju inte upp alls i den här kursen, utan fokuserar vi på objektorienterad programmering. Analys och design, det kommer man att komma i kontakt med i en kurs i årskurs 2 i läsperiod 1. Men vi ska ju titta lite på det i alla fall, va? Så vi ska börja med det här på den här nivån. Alltså vilka typer av objekt har vi här egentligen? Så får ni titta lite på det här i någon knapp minut, så kan ni fundera lite över vad det är för någonting ni har framför er här egentligen. Så någon minut kan ni kika på den här bilden. Eller knappt minut. Jag har kikat på det här lite kortare tid än så kan man börja fundera lite, hur kan man gruppera de här på något övergripande sätt liksom? Hur kan vi dela in de här kategorier, eller ett uttryck som jag föredrar nästan är bättre i den här sammanhanget, hur kan vi klassificera de här? Fordon, ja visst. Det är en av grupperna, onekligen. Verktyg då? Verktyg, visst.
så där skulle vi kunna gruppera dem som ni har nämnt här nu då. Fordon, verktyg, former eller vad vi nu väljer att sätta för etikett på det, va? Det spelar inte någon större roll, men på något sätt kan vi i alla fall dela in de här och klassificera de här egentligen. Och sen så kan vi gå ett snäpp till, så kan vi benämna de här som verktyg, fordon och inte former, utan jag har valt att kalla det figurer här. Same, same but different. Ja, slightly. Okej då. Det här ska ju syfta till såklart att vi ska börja beskriva här, de här objekten med programkod, och då har jag inte lust att ta en cykel eller en bil eller en limpistol eller vad det nu är för någonting, för det kan vara lite småstökigt att beskriva sådana objekt, för de är rätt omfattande. Då är det lite lättare att titta på figurer. Så jag bara väljer ut det här, men principerna är ju detsamma oavsett vilket objekt eller vi väljer här att beskriva i programkod på något sätt, va? Så vi fortsätter väl här och vevar igenom de här, och då tittar vi på de här figurerna, och i sin tur så kan vi kanske dela in dem där lite olika då. Rektangel uppenbarligen ser mer ut som en kvadrat, men en kvadrat är ju bara en rektangel vars sidor är lika långa. Vi har en triangel och sen har vi en cirkel som är rent allmänt kanske borde heta ellips egentligen, va? Men okej, det är de här benämningarna som jag har valt här nu då. Så vi har gått ifrån den här stora massan med massa olika objekt. Vi har klassificerat det här och så har vi delat in det här i lite olika grupper som fordon, verktyg, figurer. Och sen så tittar vi lite närmare på figurerna och identifierar tre olika typer av figurer här, nämligen rektangel, triangel och cirkel. Vilken av de här är lättast att beskriva i programkod? Av de här tre, tror jag. Jo. Det är ju en rektangel. Den har inte så många saker som utmärker den, va? Så om vi bara tittar på rektangeln så kan vi då identifiera lite olika saker som beskriver en rektangel, och då kallar man de här attribut. En rektangel kan vi då säga att den har en viss bredd, den har en viss höjd och kanske en viss färg också. Så okej, bredd, höjd och färg, där har vi de tre attributen som vi använder oss av för att beskriva just en rektangel. Hade vi stoppat in en bil här istället och så hade vi börjat fundera på vilka attribut är det vi använder för att beskriva en bil egentligen. Det har blivit lite krångligare, va? Det har blivit något fler attribut egentligen. Så av den anledningen så valde jag bort de här lite komplexare objekten och fokusera på ett som är enkelt att beskriva. För det som är viktigt här är inte objektet i sig utan principerna. De orden vi använder oss av för att beskriva olika saker och ting. Så attribut till exempel då, va? Men nu börjar det bli lite krystat här, för när vi tittar på objekten här nu då, eller den här rektangeln då, så handlar det inte bara om vad egentligen det är som utmärker en rektangel, utan man får även titta på vad den har och vad den kan. Och vad den har, det var ju det som var attributen, va? Alltså vilka kännetecken den har, och vad hade vi då, bredd, höjd och färg. Och sen kan vi titta på vad kan objekten göra då egentligen. Och det är vad de kan göra, det som man benämner operationer. Och när vi tittar då på rektangeln här, så skulle det kunna vara då ett sätt att ändra på ett kännetecken, så att ändra bredden, ändra höjden, ändra färgen, va? Operationer, och det är ju förlängning såklart i vårt fall när vi håller på med C-sharp. Det är en metod som på något sätt påverkar ett fält eller en egenskapsvärde, va? Och då har vi ju lite, här går vi hastigt och lustigt framåt här. Nu har vi ju alltså, vi har kännetecken då, attribut, och vi har sett som vilka operationer då, så vi kan ändra på saker och ting beträffande det här. Och då brukar man beskriva det sånt här i ett klassdiagram. Och i regel så består den här då av tre olika delar, nämligen den översta delen, allra överst, där har vi namnet på klassen. Sen därefter så i nästa rad, där lägger vi upp våra attribut. Och sen alla längst ner här, och så återfinner vi då operationerna då.
Och det här är ju ett generellt sätt att beskriva det här, va? Så jag menar, skulle vi då översätta det här till engelska, så vi hade rectangle, width, height, color och sen change, ja, och så vidare då. Så skulle vi i princip kunna ge det här till vilken skolad objektorienterad programmerare som helst här på jorden, så skulle han, hon kunna implementera den här klassen i det programspråket som personen i fråga kan jobba med. För det här har ingenting att göra med C#. Utan det är ju allmänt det här. Det är ju ett... Ni är ju att sniffa lite på någonting som heter UML här. Som ni kommer i kontakt med lite längre fram i utbildningen. Men vi kan inte ta allting i den här kursen. Utan vi får nöja oss med bara att liksom lära oss att programmera. Men ni ska kunna förstå de här sakerna tillräckligt. För att ni ska kunna översätta en sån här bild i princip till programkod. För ett väldigt kortfattat sätt nämligen det här liksom, och allmänt generellt sätt att beskriva innehållet i en klass istället för att skriva sida upp och sida ner med en massa text som beskriver det här, så kan vi rita en liten enkel figur som talar om exakt vad det är för någonting som ska finnas där. Såklart så finns det mycket, mycket mer information man kan trycka in här med lite olika typer av symboler och olika, kanske om det ska vara kursiv stil eller fet stil och ja, allt sånt där har lite olika innebörder. Då ska vi se på om vi översätter det här, den här bilden, till hur man kan implementera det här i C#. Det som vi har längst upp till höger här nu då, det är ju alltså det sättet som Visual Studio, inte Visual Studio Code, alltså för den här modulen finns inte Visual Studio Code, så där kan man inte åstadkomma där i alla fall inte senast jag tittade. Utan det här är Visual Studio som jag har kört det här och påminner lite om den här figuren, va? Samma typ av information där finns där, men det finns lite mer här. Överst hittar vi namnet på klassen Rectangle, nu har vi översatt det här till engelska. Och där under så står det just att det här minsann är en klass. Och sen så finns det någonting som heter fields eller fält på svenska. Och då har vi höjden och bredden. Och där under så har vi någonting som heter egenskaper. Och där hittar vi color och vi hittar height och vi hittar width. Och sen så har vi metoder. Och i det här fallet så är det bara en konstruktor och sen så en metod som heter toString. Annars hade vi kunnat haft här till exempel och kanske change height och change width och vad det nu kan vara som vi hade i den tidigare bilden här. Men nu löser man det här på lite annorlunda sätt i C#, och det gör man via properties. Nu ska ni inte blanda ihop begreppsvärlden här, hur det ser ut i JavaScript och hur det ser ut i C#. För properties, det var det som vi kallade fält egentligen i JavaScript, va? Och fält, det fanns det ingen motsvarande benämning för, utan alla värden så här, som är knöt till objekt, det kallar vi ju egenskaper, properties i JavaScript. Här så gör vi en viss skillnad på det här. Vad består då skillnaden i egentligen? Ja, om vi tittar på fälten här så ser vi då att de är av en viss typ och de heter just i det här fallet height och width. Och sen så ser ni då namngivningsstandarden som man brukar använda sig av beträffande privata fält här. Nämligen att fältnamnen inleds med underscore. Kommer till varför det kan vara smart att namnge det på det här viset. Men sen så ser ni att det står en accessmodifierare som det heter så vackert framför här nu då, där det står private. Och det här betyder att är det som så att när jag instansierar ett objekt av den här typen så kan jag inte komma åt privata medlemmar på något sätt. Det går inte. Om jag inte vet vad reflection är. Men det ska ni inte lära er i den här kursen. Det är bra när man skriver tester och sådana grejer. Men alltså, de är privata. Vi kommer inte åt dem helt enkelt. För här har vi ett exempel på inkapsling. Skulle ni ha gjort det här i JavaScript, då hade ni väl kanske skapat då en egenskap, om jag uttrycker mig på javascriptska här nu då, som hade hetat underscore height, så hade det inte varit meningen att man skulle gå in och modifiera och ändra på den här, va?
Eller så har han inte brytt överhuvudtaget, utan JavaScript är JavaScript. Allting är öppet. Ja. Använder och skyller själv om man sätter det till fel värden och sådana här saker. Men här har vi kapslat in de här två fälten, och det har vi gjort då i de här egenskaperna som heter width och height. Jag ska inte gå igenom detaljerna här, hur det här fungerar, utan det här är bara liksom tänket som är det intressanta egentligen. Vad är det för någonting som vi uppnår genom att kapsla in det här, kan man ju fråga sig då. Varför gör det här extra steget? Jo, här kan jag kontrollera så att verkligen det här värdet som jag vill tilldela egentligen fältet underst där, eftersom det är det som står i den sista raden som jag markerat där. Underscore width tilldelas value, va? Men innan det så kontrolleras att värdet verkligen är större än 0. För är det mindre eller lika med 0 så kastas det ett undantag. För varför ska vi tillåta att en rektangel ska kunna ha en bredd som är mindre än 0? Meningslöst, va? Jag vill ju att den ska bara vara större än 0. Det är bara då som det är meningsfullt att skapa en rektangel. Och därför så kapslar jag in det här för att jag ska verkligen kontrollera att det här värdet, fältets värde, verkligen blir ett värde som är större än 0. Så jag kapslar in det här så att jag kan kontrollera det här. Det är rätt vanligt att det ser ut på det här viset. Och på det viset som jag har hanterat det här height och width här, det är på det viset som jag var tvungen att göra det här i C-Sharp 1.0 och 2.0, och sen så när 3.0 dök upp, då kom det någonting som heter autoimplementerade egenskaper, och då räcker det att man skriver på det här viset. I det här fallet så är jag inte intresserad av att på något sätt verifiera att kallar har vissa värden, utan är det helt öppet för mig liksom att använda det här på vilket sätt som helst. Alltså, den kan anta alla de värden som kallar kan ha. Black, green, blue eller vad det nu är. Egentligen så är det bara ett heltal, såklart i vanlig ordning, som beskriver färgen, va? Men det är också en egenskap, men den heter autoimplementerad egenskap. Okej då, det var exempel på en C-Sharp-klass, och det är, alltså, själva principen är egentligen, om vi tittar på det från rätt hög nivå, skiljer sig ingenting jämfört med JavaScript egentligen. För vad är det för någonting vi använder en klass till? Jo, det är en mall på något sätt som vi använder så för att skapa objekt. Precis som vi kan ha en ritning för att, ja, av ett hus, för att kunna veta hur vi ska bygga det här huset som någon ska bo i. Och jag menar, det räcker med att vi har en ritning så kan vi skapa hur många hus som helst, va? Så länge vi vill att husen ska se exakt likadana ut, så när som på kanske färgen eller vad det kan vara för någonting som skiljer sig åt. Och precis så är det när vi tittar på våra rektanglar, eller vår house-klass här också då. Nämligen att har jag bara en klass så kan jag skapa flera olika objekt. Och bland det svåraste som man råkar ut för när man börjar närma sig det här med objektorienterad programmering, då gör jag skillnad på klass och objekt. Man blandar ihop de här två sakerna. Men nu har ni ju hållit på att stångas med det här en hel del egentligen i JavaScripten, så jag hoppas att det inte ska vara några större bekymmer med den frågan hur som helst. Men klassen är ritningen, objekten, okej. Det är ju det som vi använder ritningen för att skapa. En stor skillnad som kan vara värt att påpeka, det är ju, vad är det för någonting som objekten kommer att innehålla egentligen i C-Sharp? Jo, det är fältens värden. Det finns ingen kod här. Så är det inte riktigt i JavaScripten, va? Utan allting som du slänger på ett objekt där hamnar ju på objektet, oavsett om det är programkod eller om det är egenskaper i JavaScript, så hamnar det ju där. Om vi nu inte använder oss av någon sån här constructor prototype pattern till exempel, för då hamnar ju funktionerna på prototyp
objektet i JavaScript, va? Så då finns de bara på ett ställe. Men i C-sharp, här finns de bara på ett ställe. Och de har ingenting koppling, höll jag på att säga, knappt alls att göra med objekten. Utan objekten är bara en datacontainer. Det finns ingen programkod där. Och när man skapar då ett nytt objekt av en klass, då, okay, då gör ni precis som ni gör i JavaScript. Då, nämligen ni använder reserverarordet new. Och sen så skriver ni klassens namn. Och just i det här fallet så skickar man inte med några argument till konstruktorn. Eftersom det är en tomma parenteser efter house. Men parenteserna måste finnas där. Och det som vi får tillbaka här nu då, det är alltså ett nytt house-objekt. Som my house kommer att referera till. Så vi har ett objekt, sen har vi en variabel, en referensvariabel, my house, som refererar till objektet. Fungerar precis på samma sätt som i JavaScript, så det är ingenting som är nytt här. Så de här objekten, de existerar ju inte i datorns minne förrän vi skapar dem. Klassen finns där som en mall, men det är inte förrän vi gör new som vi skapar objekt. Den andra examinationsuppgiften, om vi ska ta en liten kik framåt där, den handlar ju mångt och mycket om att tolka klassdiagram. Och då är de ju inte så enkla som det här, det är väl bäst att påpeka, utan det är väl något mer komplext, va? Men det handlar om här i mångt och mycket, den andra examinationsuppgiften, det är att översätta klassdiagram till källkod. Och då, det där är kartan, och då verkligheten ska överensstämma med kartan och inte tvärtom. Så jag menar, är det som så att ett klassdiagram uttrycker att det ska vara exakt de här medlemmarna, för det som står här, det är det som man kallar medlemmar. Sen kan medlemmarna vara fält, de kan vara egenskaper, de kan vara metoder, de kan vara lite andra delar också, men det är det som vi väl främst kommer i kontakt med under den här kursen. Det är viktigt att man följer de här till punkt och pricka. Men det är ju någon som har gjort en analys, någon som har gjort en design, och sen så förväntas man då som programmerare att implementera det precis så som det är någon som har bestämt. Ja. Jag undrar vem det är som brukar göra ett sånt här klassdiagram. Vem är det som brukar göra de här sakerna då? Ja, det gör man ju som programmerare egentligen. När man ska ta och skapa en applikation, så måste man ju titta på applikationen, göra någon form av arkitektur. Komma fram till vad det är för några objekt som jag behöver då, och sen ha, så får jag väl skapa klasser ut efter det. Det där kommer ni att få, som sagt, att få titta lite närmare på i kommande kurser. Just nu så slipper ni den här designdelen i den här kursen och analysdelen också, för det är någon annan stackare som redan har gjort det åt er, sån där som på den sista examinationsuppgiften. Men där förväntar jag mig inte att ni ska åstadkomma det här klassdiagram, utan ni ska lösa problemet, skriva koden och så vidare. Men ni behöver inte skapa några klassdiagram. Utan det är som sagt, det kommer i kommande kurser. Det var oerhört kort om objekt och klasser, alltså rent allmänt, rent generellt. Nu ska vi titta lite närmare på det här i hur det kan tänkas ut i C-sharp då.
Jag kan ju inte nog med alltså poängtera skillnader mellan klasser och objekt. Egentligen det är väl det här som det här syftar till egentligen. Alltså att antingen då så kan vi ta liknelsen mellan en konstruktionsritning av ett hus till exempel då, så kan vi ha den ritningen, och har vi väl en ritning så kan vi bygga flera hus efter en och samma ritning, va? Har vi en klass så kan vi då som rektangel här kan vi då skapa flera olika objekt. Och de här objekten de innehåller då, som ni säger, jag har förenklat klassen rektangel här, det finns inga operationer utan det finns bara attributen där, bredd, höjd och färg. För det är bara det som objekten i C-sharp lagrar. Vi har allting samlat på ett ställe, det finns utgörs som en mall och vi kan skapa objekt av det här, va? Så har vi väl en klass då, så kan vi då ta och skapa objekten. Objekten som vi skapar, vad tar de vägen? Ja, så fort som vi deklarerar en variabel av typen int till exempel, eller double, så hamnar de alltså på stacken. Den delen av minnet då som kallas stack. Kommer jag inte riktigt ihåg hur stor den är i C-sharp. Jag tror de har ändrat på Ray.net Core. Jag tror att den normalt sett var den 2 megabyte, men jag undrar för att de har minskat den till 1 megabyte i .NET Core. Men där hur som helst hamnar värdena rakt upp och ner i minnet. Och för att vi ska kunna hålla koll på var någonstans i minnet de finns, så har vi ju variabler, va? Så vi vet vad det är för någonting, och som framförallt också vad det är för någon typ av värde också. Jag menar, ett heltal av typen int så är det 4 byte som tar sig i anspråk. Är det en double, ett tal med decimaler, så tar det ju dubbelt så många byte i anspråk, nämligen 8 byte i minnet då. Medan då objekt, alltså sådana som vi skapar och ut efter klasser, de hamnar i den delen av minnet som heter heapen. Och det är ju allt adresserbart minne som finns i övrigt i datorn då. Och det är där som objekten hamnar. Som då är av klasstyp då. Och man kallar de här referenstyper. Till skillnad mot de som finns på stacken som vi benämner värdetyper. Men det är ingenting som vi behöver fundera över så mycket. Eller behöver vi det? Det är viktigt att förstå det här, att så fort som vi skapar ett objekt av klasstyp då, liksom att vi har använt oss av en referenstyp, så hamnar de på heapen. Och det är inte liksom ett värde som ligger på stacken. Okej då, vem skapar det här objektet då? Här står det CLR, det borde väl kanske stå någonting med eller Core CLR här, för det är den som, när vi använder Core som skapar det här, Common Language Runtime, det är den som tittar på programkoden, exekverar programkoden, och så fort som den springer på New House, New Rectangle eller vad det nu kan vara för någonting, då tittar den på rectangeln och så ser den, aha, den har 3 stycken fält här, bredd, höjd och färg. Varje sån där attribut tar 4 byte i anspråk. Det jag behöver allokera då, säger CLR:en här då, det är alltså 3 gånger 4 byte, 12 byte totalt på heapen som den ska allokera för att kunna hålla det datat som den här rektangelobjektet behöver. Men CLR:en så att säga läser klassdeklarationen och utefter den så vet den hur mycket data som den behöver allokera. Och sen så kan man även stoppa in värden såklart också i det här objektet som 179254 och röda exempel på. Och det här händer ju under huven så fort som ni skriver till exempel då new rectangle, va? Och klassen som man skapar, och det ser ju väldigt likt ut, och det är i princip exakt samma sak, samma syntax som ni använder class-syntaxen i JavaScripten, nämligen att du använder reserverordet class och därefter så namnet på klassen. Och namnet på klassen här nu då, den inleder vi med stor bokstav, så vi använder oss det som kallas då Pascal casing då, den namngivningsmetoden. Och alltså det, inom klammerparentesen här så skriver det som man brukar benämna medlemmar eller members. Så i det här fallet, om vi nu tittar på class rectangle där, så har vi int underscore width, int underscore height och console
color, så har vi då skapat en klass som innehåller tre fält. Så vi har alltså, vi kan alltså instansiera objekt då som innehåller den här informationen. Så, okej, det är väl dags att kanske börja koda ihop det här så att vi kan se lite hur det här funkar. Men innan vi börjar skriva koden här egentligen då, som jag tänkte jag skulle bara ta det här exemplet rakt upp och ner och diskutera lite runt omkring, så är det ju lite saker som vi kan vara bra att se sammanhanget här. Liksom, att vi har först en klassdeklaration där vi har tre stycken fält. Sen så ska vi använda dem, och var någonstans använder dem, ja, lämpligtvis i main-metoden där vi startar exekveringen av programmet. Där. Och den allra första satsen där i main-metoden, ja, där står rectangle my rect. Och vad är det där för någonting? Jo, det är ju den referensvariabeln som jag har. Och referensvariabeln, var hamnar den någonstans? Jo, den hamnar på stacken. Så my rect hamnar på stacken, och den innehåller egentligen en minnesadress någonstans i minnet till där vi har, där den här skapade rektangeln finns. Så där har man en liten bild av det då, längst ner här med stack och heap, som kan beskriva det här. Och det som är viktigt här nu då, det är ju alltså att vi har ju alltid en referens till ett objekt. Så det är alltid två saker som vi måste ha när vi jobbar med objekt. Det här är sant i JavaScript och det är sant i C-sharp, för att fungera precis på samma sätt. Vi har ett objekt, men för att kunna använda oss av objektet så måste vi ha en referens till objektet. När referensen till objektet försvinner, då finns det inget sätt som vi kan kommunicera med objektet, för vi har ingen aning om var någonstans det finns. Så vi måste ha en referens till objektet för att objektet ska kunna fortsätta existera. Och i C-sharp så är det ju så att, är det som så att, ja, i det här fallet är det Common Language Runtime som upptäcker då den delen av den som heter GC, alltså Garbage Collector, och den hittar ett objekt som saknar referenser, så tar den bort objektet på automatik. Så är det inte i många andra programspråk som C++ till exempel. Där måste man själv ta bort alla objekt. Men vi ska väl ta och titta på det där kanske. Och jag har något tillägg som gör det lite enklare för mig. Fungerar det tillägget fortfarande då? Det ser inte ut som det gör det. Ja, då får jag väl skriva för hand då. Rectangle, får jag väl ta och byta på namn på den där. För vi ska bara ha, så fort som jag skriver en klass, då ska ni lägga den separat fil. Jag gör ju ingenting för att den tillhör samma namespace som main-metoden också, för att slippa fundera på det här. I det här fallet så heter den demo. Står ingenting där överhuvudtaget, då hamnar den i demon då, men vi kan vara bra att man är klar och tydlig med saker och ting. Vad var det vi skulle ha här för någonting? Det var int height, va? Vi nöjer oss med de där två förresten. Vi struntar i resten där. Okej, det här är en giltig klassdeklaration. Rectangle skapar jag precis. My rect kallar jag väl den då. Då har jag ju
skapat mig en referensvariabel av typen rectangle. MyRect kan bara användas för att referera till objekt som är av typen rectangle och ingenting annat. Och då är det jätteviktigt att jag tar hand om den referensen som jag får tillbaka när jag instanserat objekt på det här viset. För ja, skulle jag bara skriva så här, okej, då skapas det ett objekt. Det är en giltig konstruktion här, jag skapas ett objekt. Men ja, jag tar inte hand om referensen och efter några millisekunder så kommer det här objektet att gå upp i rök. Om det nu hade varit som så att exekveraren av programmet hade fortsatt här och sådär. Men vi ska alltid ta hand om det som konstruktorn returnerar här i det här fallet då, för då har vi ju en referens till det här objektet. Vad var det för någonting som klassen innehöll här nu då? Okej då, det var ju height och det var width där va? Då skulle jag väl kunna använda mig av my rect här och sen dot equals get hash code get type to string, men jag kommer ju inte åt de här height och width överhuvudtaget. Aha. Det där understrecket där betyder ju att de var privata, men då tar vi bort det då. Så sparar vi det där. Så punkt och sen, aha, det spelar tydligen ingen roll namngivningen där av det hela, utan det är ju fortfarande som så att jag inte kan se de här. Hur kommer det här sig då? Har jag missat att göra någonting eller? Ja. Kan du behöva sätta public före class? Kan jag behöva sätta public före? Ja, det kan ju vara så. Eftersom står det ingenting framför här nu så blir det automatiskt private. Så man ska vara extra tydlig så att det inte råder några tveksamheter. Man ska alltid skriva private framför, även om det blir det så på automatik. För det blir tydligare att göra på det viset. Och mycket riktigt, alltså nu, det här blir ju ingen skillnad. Va? För fortfarande är det ju som så att jag ser ju inte de privata. Utan då måste jag göra dem public. Och så fort som jag har gjort det ena fältet public här, så ser vi att det dyker upp i listan bland de medlemmar som jag kan använda mig av. Men det här bryter mot en väldigt viktig princip, nämligen det var tre stycken saker när vi kom till objektorienterad programmering, alltså tre ben som det brukar vila på, och det är arv och det är polymorfism och det är inkapsling. Och det här bryter då lite mot inkapslingen då. Det finns såklart undantag för det här, men det här brukar man vara väldigt, väldigt petig med. När man befinner sig i C-sharp egentligen. Så det mest bästa sättet är liksom att vi skriver private där hur som helst. Trots att vi har skrivit private där, så klart så finns ju de här fälten för objektet. Men det är som så att vi sätter en brytpunkt där och sen så kör vi väl igång det. Då stannar den där och sen så har vi en referens till mitt rektangelobjekt. Som ni ser så står det då demo.rectangle. Alltså det är namespacet, heter demo, och sen så har vi rectangle som är namnet på klassen. Och sen vad innehåller den där? Jo, den innehåller två stycken fält. Underscore height och underscore width. För de är inte båda två och deras värde är 0 initialt. Jag har inte gett dem några värden här på något sätt, va? Det finns ju ingen konstruktor ens här. Ni kan likställa det med att det inte finns någon konstruktorfunktion, alltså i JavaScript eller constructor i klassyntaxen. Alltså. Men tydligen så går det jättebra att skapa objekt i alla fall i C-sharp. Vi ska titta på hur det där kommer sig. Ah, ja.
alla klasser i C-sharp måste ha en konstruktor. Och finns det ingen konstruktor som man har skapat en klass, precis som jag har gjort här nyligen, så har vi exakt samma exempel här på bilden. Då skapas den på automatik i samband med att koden kompileras. Då skapas det någonting som man brukar benämna en default-konstruktor eller standardkonstruktor. Det vill säga, det är en konstruktor som inte har några parametrar. Så när vi anropar den här så kan vi inte skicka med några argument. Och det som händer då när det skapas ett objekt som vi ser ett exempel på här nu då, där det står på heapen där, så ser ni att det är en liten fyrkant och sen är det nolla och nolla och black. Och i vårt exempel där så hade vi bara bredden och höjden, va? Och de var ju mycket riktigt noll, va? Höjden och bredden är ju noll. Då är det nämligen som så att då tittar den här på liksom, aha, vad är det här för någon typ? Okej, det är int. Vad har int för något standardvärde? Noll. Så det är därför som width och height får värdet noll. De blir inte undefined eller någonting som, utan de får sin standardvärde. Så fält när de skapas, initieras de inte på något sätt, så kommer de få värdet, sitt standardvärde. Och när det gäller heltal så är det 0. Och när det gäller flyttal som double så blir det 0,0. Så det behöver jag inte ens göra någonting åt, utan de får värdet 0. Sen kan man fundera lite på, okej då, om jag nu vill skapa ett objekt och initiera det samtidigt. Jag vill inte ha de här nollna objekten från början, utan jag vill kunna skicka med de värdena de ska ha. Ja, då får jag väl skapa en egen konstruktor då. Och det är ju ytterligare en medlem som vi har i vår klass, va? Det är nämligen en konstruktor. Och för att konstruktorn ska kunna användas måste den vara publik då. Så public. En konstruktor har inget returvärde, till skillnad mot en vanlig metod som antingen har void eller int eller double string eller vad det nu är för någonting den förväntas returnera. Men en konstruktor anger man inte returvärdet, eller det är det man gör. I och med att man här skriver rectangle. Om man kan stava rätt. För det är ju egentligen det som kommer tillbaka när jag anropar konstruktorn. Det är ju en referens till ett objekt, va? Som är av den här typen. Men public rectangle, och sen så kan vi då ta och skicka med. Höjden. Och bredden. Och sen så kan jag använda de här parametrarna för att initiera mina privata fält. Va? Så här kan jag då ta och skriva underscore height tilldelas height. Sen har jag skrivit alldeles för mycket Java. Jag varnade för att jag skulle göra fel på det här. Och här har vi ett starkt typat språk, var det ju som sagt det här, va? Så då skickar vi med då två stycken argument in hit av typen int. Vi tar emot dem i parametrarna height och width och använder dem för att överföra data till fälten. Här ser vi en liten bakgrund egentligen till namngivningsstandarden som jag använder mig av här. Hur gör jag på det här viset? Hur ska jag då kunna göra skillnad på fältet height och fältet width jämfört med parametrarna height och width som vi återfinner här på rad 10. Ja, då skulle jag ju kunna göra så här. H där för height såklart.
så funkar det, va? Eller hur? Men man vill ju ha beskrivande namn så att koden blir självdokumenterande i så stor utsträckning som möjligt. Så ingen bra idé. Är det någon som har någon kvalificerad gissning på hur vi ska lösa det här då? Det här objektets height som vi håller på att initiera ska vi tilldela parametern heights värde. Det här objektet som vi håller på att initiera, fält width, ska vi tilldela parametern widths värde. Det är så man kan läsa det där. Och det är väl inte samma hemskhet med this som det är i JavaScript, så man ska inte vara rädd för att skriva de där sakerna. Och ibland så ser man det här sättet att hantera just den här frågan, men jag skulle vilja påstå att det är vanligare att man faktiskt namnger dem på det här viset. Och det här kan jag säga, det är väl den enda kvarlevan egentligen ifrån C sharp, ifrån någonting som heter Hungarian Notation, som var en kodstil, en kodstandard, en namngivningsstandard som Microsoft använde sig av i, ja, under, från och med, ja, mitten på 90-talet eller 90-talet och framåt. Innan vi hade så bra verktyg som vi har nu, när man satt och kodade så ville man kunna läsa namnet på en variabel och förstå vad variabeln var eller vad det här fältet var för någonting. Så då, till exempel när jag satt och kodade i Visual C++ som produkten hette en gång i tiden. Så brukar man, när man skapar klasser, så brukar man namnge dem på det här viset. Så här skulle jag ha namngett den här om jag hade suttit och gjort det här för 20 år sedan. M för member, underscore, okej. Okay. Och sen N för det är ett heltal. Ja, N stod för heltal i den standarden. Och sen så själva namnet. Så det där sa väldigt mycket, alltså bara när man läste variabelnamnet. Nu för tiden så räcker det med att du bara lägger musmarkören över, så ser vi direkt vad det är för någonting, va? De möjligheterna hade vi inte på den tiden. Men det här tyckte man ju då 2000 när C-Shop kom att det här var väl ingen bra grej att hänga kvar i. Så därför så fimpade man allting som hade med det här att göra. Vi behöver inte skriva M för en medlem. Det fattar man ju ändå. Och vi behöver inte tala om att det här var av en viss typ. Det är bara att lägga musmarkören ovanför. Och det som återstår var namnet då. Och sen kunde det kanske vara bra att inleda med ett understreck där i alla fall. För då slipper vi skriva this dot på många ställen. Men det var en, som du brukar heta, en legendarisk ungisk programmerare som jag har vars namn jag har glömt bort nu, och som hittade på den här kodstilen hur som helst. Och understräcket ett litet spår av det, i alla fall i den här världen, i C-sharp. Så när vi väl har skapat vår egen konstruktor här nu då, så kan vi då överföra värden i samband med att objektet håller på att skapas och vi initierar det. Så då kan vi alltså på en one-liner här skapa vårt objekt, ge det lite värden och sen så har vi vårt färdiga objekt. Den enda nackdelen med det här nu då, det är väl det att om vi tittar lite närmare på den här koden som finns här, så ser ni att det är nu ett rött streck under rektangel här. There is no argument given that corresponds to the required formal parameter height of rectangle. Ja, men vad sjutton, vad händer med det här då? För tar jag bort den här konstruktorn som jag har här? Så ser ni, då går det jättebra att vi använder oss av det som kallas en default-konstruktor. Men så fort som vi skapar vår egen konstruktor här med några parametrar, så kan jag inte skapa ett objekt med hjälp av en default-konstruktor. Och då fungerar det på det här viset. Skapar vi en klass och inte har någon konstruktor, då skapas en konstruktor på automatik. En default-konstruktor.
Så fort som vi lägger till en egen konstruktor så skapas ingen default-konstruktor per automatik längre. Så vill jag både erbjuda användaren av den här klassen en möjlighet att skapa ett objekt utan att skicka med några argument och även skicka med höjden och bredden, då måste jag själv tillhandahålla en default-konstruktor. Det är helt ok att göra så här, alltså C-sharp, tack vare det här med överlagring, där en metod som heter exakt likadant kan det finnas flera av, så länge som parameterlistan skiljer sig åt. Och det gör den ju här. På rad 10 och på rad 15 så skiljer sig signaturerna på konstruktorerna åt. Va? Så det är helt ok att göra på det här viset. Och så lägger ni märke till det på rad 11 här under i programmet. Nu minsann är det inget rött streck under. Och fortfarande är det ju så här att jag kan ju ta och såklart då skicka med argument också. Jag kan välja vilken av de här konstruktorerna som ska användas när jag skapar mitt rectangle-objekt. Så, det var en liten inledning till det här. Kanske en del lite nyheter, men förhoppningsvis kan ni ha med så mycket från JavaScripten att ni har kunnat fokusera på skillnaderna, vad som verkligen är nytt i C-sharp. Alltså de stora penseldragen förhoppas jag finns på plats, det här med att vi kan ha en klass, vi kan skapa objekt av klassen. Sen att vi har privata medlemmar här och att vi kan skriva konstruktorfunktioner eller konstruktorer här i C-sharp som ser lite olika ut beroende på hur vi vill skapa våra objekt. Okej, fine, bra. Där har ni en skillnad till exempel. Men vi ska ta en paus. Skulle ni ner och dricka kaffe i vanlig ordning, ja, eller? Ja, då blir det ju 15 minuter vi får köra då, så att ni hinner upp och ner och stå där vid maskinen också dessutom. Så 15 minuters paus. Bäst att börja med att kommentera en fråga som har dök upp här i på Slack. Den här konstruktionen som vi ser här med två stycken konstruktorer. Kanske man inte skriver riktigt så när man skriver modern C-sharp, om vi säger så. Eftersom man har, språket har erbjuder nya saker att skriva saker och ting på. Nämligen, vad händer egentligen med behovet av default-konstruktorn om jag väljer att ha default-värden på mina parametrar och jag sätter default-värdena här till noll? Kommenterar jag bort den här. Självklart så går det ju jättebra att instansera ett objekt och skicka med 10 och 12, för då kommer 10:an att överföras till height och 12:an till width, för det blir de värdena som fälten sedan initieras till, va? Okej. Men går det att kommer jag undan med att inte skicka med några argument överhuvudtaget också då? Ja. Det gör det när det ser ut på det här viset, nämligen när jag inte skickar med några argument alls, då får height 0 och width får värdet 0 och då kommer ju återigen height och width att initieras till standardvärdena som de har då, vilket vi använder default-konstruktorn som är bortkommenterad nu, va? Så det här med överlagring av konstruktorer, det är alltså när jag sitter och skriver C-sharp-kod, det är sällan jag gör på det här viset. Initier som har två olika konstruktioner, men oftast klarar jag mig undan med att ha en enda konstruktor och default-värden på mina parametrar. Men det är inte alltid det funkar, så ibland är man tvungen att ha flera olika konstruktorer.
Då ska vi se vidare här, för då ska vi börja titta på goda egenskaper. Så ska vi försöka motivera det här med varför vi ska använda oss av egenskaper och egenskapernas roll beträffande när det gäller inkapslingen, som är en sån himla viktig del här, jämfört återigen med JavaScripten. Eftersom tänket är väldigt annorlunda här. Man är väldigt schizofren, höll jag på att säga, när man håller på och kodar i C-sharp. Man litar inte på någon och inte ens sig själv. Så därför är det bäst att utnyttja språkets vad språket har att erbjuda, så att vi skyddar oss mot oss själva som programmerare och gentemot andra programmerare som nödvändigtvis inte behöver vara elaka för den sakens skull. Och egenskaperna här nu då spelar en stor roll i det här när vi ska kapsla in fält för fält. Som height, width, underscore height, underscore width. De ska man aldrig ha publika, de ska alltid vara privata. Det är en tumregel. Men som ni vet med hur det är med tumregler, de kan man bryta emot under vissa förutsättningar. Men det kommer jag inte att tillämpa under den här föreläsningen i alla fall. Utan vi ska kapsla in allt i tanken. Jag ska bara plocka fram mina anteckningar också så jag inte missar något här. Vi ska väl angripa oss det här med lite PBL, håller jag på att säga, problembaserat lärande. Vi ska ställa oss inför ett problem och så ska vi lösa det här problemet och så ska vi se vad det här kan ge oss i slutändan. Det här är ju alltså en teknik eller en pedagogisk teknik man använder sig av när man inte får några frågor eller ni behöver ha hjälp med att ställa frågan. Och tanken är här för att vi ska ta och skriva en klass som, ja, vi ska inte skriva hela klassen för det har vi inte tid med. Men i princip så är det som så att vi ska skriva en klass som håller ordning på år, månad, dag, timme och minut. Det finns redan i C-sharp en bra sådan som är enkel att använda och den heter date time. Och ska jag vara riktigt petig så är det ingen klass utan det är faktiskt något som heter en struct. Och skillnaden mellan struct och en klass ska vi inte gå in på annat än jag kan säga att en struct hamnar på stacken, så det är en värdetyp, medan en klass är en referenstyp och objekt därav hamnar på heapen. Men date time, det är den som finns i alla fall för att hålla ordning på det här. Men nu ska vi skapa en klass som gör ungefär samma sak. Och det som vi kan se här nu då, det är alltså ett litet, på bilden här, det är ett litet klipp ur en skärmdump ifrån som visar på 1, 2, 3, 4, 5 fälten som omnämns här, nämligen år, månad, dag, timme och minut. Och som ni ser här nu då så inleds de med underscore och det talar ju om för oss att det här ska vara ett privat fält. Om inte annat kan man titta på symbolen där man kan se att det ser ut som ett litet hänglås, va? Privat står det för i Microsoft-världen. Och vi ska titta lite närmare på hur man kan hantera det här. Och vi ska inte titta på dagar eller minuter, månader eller år. Utan vi ska fokusera bara på en enda medlem här, jag tänkt. Och det är hour. Hur ska vi fixa till det här så att timmen beter sig på ett bra sätt? Så vi ska vi döpa den där till time då. Year, month, day, hour, minute. Day, hour och minute. Okej, vi har fält här. De är privata. Hur ska vi bära oss åt för att komma åt och ändra på värdet här nu då egentligen? Det kan man ju fundera på. Och vi ska ju inte fuska här nu då. Och göra fälten publika.
Utan du ska påbörja en liten resa som ska leda till att ni ska få en förståelse för hur egentligen en egenskap fungerar. Och vad den har för någon roll då. Så ofta när man ser det på det här viset, för det här är egentligen en generell klass. Det behöver inte just vara C-sharp där, det kunde ha varit Java till exempel också här. Men där har vi några privata medlemmar. Hur gör vi för att vi ska, om jag nu vill, hämta timmens värde på något sätt? Har vi några idéer? Vilda? Behöver de inte vara, men de kan vara någon idé. En konstruktor, okej. Vi nöjer oss med att vi kan skapa ett time-objekt och så får den värdet 0, men jag vill kunna läsa ut värdet 0. Man brukar prata om någonting som heter getters och setters i sådana här sammanhang. Alltså vi har en getter för att hämta ett värde och en setter för att sätta ett värde. Och det, vad är det? Ja, det är två metoder. En som heter getter och en som heter set. De måste vara publika då, va? Så om jag ska hämta timmen här, okej, då måste vi ha en publik. Och timmen, det är ett heltal och typen int. Och vi ska göra en get, och det är jättebra för att vi kallar en get. Lägg märke till att det är ett stort g här. Här har jag skrivit det här JavaScript. Jag har skrivit ett litet g. Men inte i C-sharp, då är det ett stort g. Och vad är det för någonting jag ska hämta? Jo, timmen. Jag skickar ju inte med några argument. Så här, för en tom parentes. Och det enda som den här gör, det är att returnera timmen, va? Det är väl dumt att den heter någonting annat än klassen som den finns i, va? Time är lika med new time. Time dot. Och som ni ser här så hittar jag här get hour. Jag nämnde ingenting om de övriga metoderna som finns här, men som ni ser finns det ju equals, get hash code, get type och to string. Och to string känner ni kanske igen ifrån JavaScripten, va? Var någonstans återfanns den där i JavaScripten? Jo, i basklassen, objekt. Så fanns den, och det enda som to string gjorde var att skriva ut namnet på typen. Fungerar precis på samma sätt här. Den finns i basklassen och den heter faktiskt objekt här också. Och där finns to string och den skriver bara ut namnet på klassen, typ där också. Namespacet av klassen om man ska vara riktigt petig. Och de ärvs på automatik då. Vi kommer prata mer om arv här, vad det kommer. Men hur som helst så hittar vi get hour här, och den kan vi ju anropa. Och det är en metod som vi anropar. Så exekvera den här koden här nu då. Vad kommer den att Varför finns du där? Jag vill bara ha det ena fönstret. Vad kommer den att skriva ut nu när jag gör den där fullständig med ett semikolon som jag glömde bort? Vad kommer den här att skriva ut? Kan man säga någonting om det egentligen? Ja. Noll, ja. Bra. Det är ju noll som skrivs ut eftersom vi har en default-konstruktor. Default-konstruktorn ser ju till så att respektive fält initieras. Egentligen, eller per definition så blir det som så, när vi instansierar ett objekt så blir respektive fält tilldelat sitt defaultvärde. Eftersom alla fält i det här fallet av typen int, så kommer alla fält att få värdet 0, även hour. Ja, det är väl bra det där då, att vi kan göra på det där sättet. Jag menar, det vi började med här ute var ju en klass då, där vi bara hade privata fält, va? Och den är ju tämligen meningslös. Vi kan inte komma åt dem här på något sätt. Nu tog jag i trä här, för det är inte riktigt sant.
Som tur är, höll jag på att säga, så finns det någonting som heter Reflection som inte den här kursen kommer att ta upp. Men med hjälp av Reflection så kan man komma åt privata medlemmar i ett objekt. Vilket är jäkligt tur det, för det blir lättare att skriva enhetstester och annat. Men så är det. Men okej då. Men ja, vi kommer inte åt det där. Det är ju meningslöst. Så istället då så kan vi ju ha en get-metod och sen så har vi här även en set-metod då. Set hour, okej, då tar vi väl den då. Och så kan vi ta och skriva den. Den här ska ju inte returnera någonting för en set-metod, så void. Och det är väl bra för att vi gör den publik i alla fall. För skriver jag inte public framför så blir den ju private, va? Set hour. Och sen så skickar vi med ett värde. Och då kan vi väl göra som så att hour tilldelas value. Så där. Skiljer sig lite från exemplet där jag har skrivit att parametern här på rad 18 ska heta value och inte new hour eller någonting sånt, utan value. Nu har jag skrivit en getter och en setter som gör att de här två metoderna, getHour respektive setHour, de är publika. Så därför så kan jag då från en instans som jag skapar här och via referensvariablen till det här objektet så kan jag då läsa av timmens värde med getHour och jag kan sätta timmen till exempel 13, va? Och i det här fallet, om vi exekverar den här koden, så skulle den alltså ta och skriva ut 13. Och ingenting annat. Jättebra. Så vi har alltså två, en publik åtkomstmetod och en publik modifiera-metod, som man brukar kalla det där. Som gör att vi kan komma åt respektive förändra fältet underscore hours värde. Jättebra det här, va? Bortsett från att det här är ju ingen skillnad alls jämfört med om jag skulle ha gjort den här publik, va? För jag kontrollerar ju ingenting. Det är meningslöst det här egentligen, va? Om vi nu har jag kapslat in hour där, men om jag nu tar jag public på minnet här istället då. För jag menar, det är ett sätt att lösa det här med att komma åt privat medlem. Det ser till att den inte är privat längre utan är public. Och i princip så är det ju så här att det är ingen skillnad på fälten underscore hour och underscore minnet. De fungerar på exakt samma sätt. Trots att jag har börjat, kan jag väl säga, kapsla in hour i det här fallet, va? Men jag utnyttjar inte det faktumet att jag har kapslat in det på något sätt. Utan här så är det ju värden som jag ger rakt upp och ner, va? Jag kan ju skicka in vilket värde som helst för hour här. Minus 3. 358. Men vilka värden är det som är giltiga för hour? Det som bestämmer här vad det är för några värden som är giltiga för hour, så som koden är skriven nu, det är datatypen som står där. Så vilka värden som helst som är giltiga heltal av typen int, alltså minus 2 miljarder ungefär till plus 2 miljarder. Och det gäller ju såklart samma sätt för vår publika fält underscore minute där, va? Ingen skillnad. Så det man behöver göra här då, det är ju att i set hour kontrollera så att det värdet vi vill sätta fältets värde till verkligen är ett giltigt värde för timmen. Och om vi kör 24 timmars klockan som vi brukar göra här i Sverige, så har vi alltså värden från 0 till och med 23. Sätter jag ett värde mindre än 0 eller sätter jag ett värde större än 23, då är inte det giltigt och då kastar vi ett undantag. Då kapslar jag in fältet hour på ett sådant sätt så att jag inte kan ge det någonting annat än giltiga värden. Det är helt omöjligt att göra om jag inte vet vad reflection är. Men det vet man ju inte.
Så, inkapsling då. Vi ska väl göra PAV riktigt. Så om value är mindre än 0 eller om value är större än 23. Jag kanske ska göra så där. Vad ska hända då? Jo, då ska vi kasta ett undantag. Throw new argument out of range exception. Så vi nöjer oss med att bara göra på det här viset. Jag skickar inte mina tillmeddelande här. Det kan ju göra såklart, men det spar mig några tangentstryckningar. Så, inkapslat. Hour alltså. Hur går det inte att ge hour något annat värde här? Vi sätter det till ett giltigt värde. Lägg märke till här också nu att 0 är ju ett giltigt värde, så jag behöver inte fixa någonting genom konstrukt eller någonting sånt här, va? För 0 är ett giltigt värde. Men om vi sätter det till 132 till exempel, vad händer då när vi exekverar den här koden? Ja. Då är det bra om man sparar här innan också. Så. Oj, det var definitivt något fel som blev trasigt där. Förhoppningsvis blir det som så att den börjar med att det är helt ok att sätta någonting till 13 här, va? Och sen så skriver ut det. Då kommer ut 13 här, va? Sen försöker vi sätta den där till 132, men då skiter det sig. Då kastar den det här undantaget. Eftersom inte jag fångar några undantag så ja, blir det unhandled exception. För det är liksom ett tecken på att jag inte har fångat det här undantaget. Och sen så står det här då, system out of range exception. Det stämmer ju. System argument out of range. Yeah, specified argument was out of range for a valid, of valid values. Fungerar, va? Det går inte liksom att sätta den här timmen till någonting annat. Vi har kapslat in fältet nu. Vi behöver aldrig vara oroliga för att det här fältet kommer att ha en status som inte vi tillåter beträffande timmen i alla fall, va? Timmen här, det är ju ett heltal av typen int, så det är ju ingen fara med att vi returnerar värdet här, för vi returnerar inte någon referens, utan returnerar en kopia på underscore hours värde som är 13 då när det fungerar. Det var ju bra det här ju. Problemet löst. Vad fasen har man då egenskaperna till då? Det här var ju hur smidigt som helst ju. Ja. Kanske jag går händelserna förväg, för jag kommer inte ihåg allting till punkt och pricka i den här presentationen. Men det passar rätt bra att nämna det här nu i alla fall. Okej då. Då säger vi så här att vi skapar ett objekt här nu, och sen så ska vi ta och öka antalet timmar med 4. Jag ska alltså öka antalet timmar med 4. Hur får jag göra då? Ja, alltså absolut enklast hade det varit om jag hade kunnat skriva som jag gör med träffande minuterna. Det är ju plus och lika med 4. Då ökar vi det med 4, eller hur? Men det kan ju inte göra med timmen. Eftersom timmen, som den ska vara, är inaccessible eftersom den är private.
Jag har ju fortfarande public på min nitta. Det var därför jag kunde göra så initialt där. Men tänk vad trevligt om jag hade kunnat skriva på det här viset. Det är ju jättelätt då liksom att öka ett fälts värde. Men det går ju inte. För så som det, koden är konstruerad här nu då, så måste jag ju göra som så. Att i så fall måste jag ju hämta timmen. Och sen så kan jag ju göra hour plus lika med 4. Och sen så kan jag väl göra time.setHour till timmen, va? Så. Det är det som jag kan göra med hjälp av mina getters och setters här. Ja. Och det här blir ju skyddat, såklart. Så nu kan jag. Fortfarande är det ju som så att jag kan inte sätta någonting större än 23. Och jag menar, jag försöker öka med 40 här då. Så kommer det kasta sig så undantag, självklart. Va? För vi använder oss av setHour. Som ju kontrollerar så att inte vi sätter underscore hour till ett värde som inte är relevant. Det där vill jag göra. Något. Nej, fasen. Det var ju på en enda rad skulle jag vilja göra det där. Visst, jag kan ju skriva allt det där på en rad, men det blir ju inte lätt att läsa det. Egentligen. Det där är ju lätt att läsa, men det ser ju för jäkligt ut att jag ska behöva göra det så jäkla omständigt. Och det är det här som vi hittar egentligen skälet till att vi har någonting som heter egenskaper i C#. Där kan man kombinera de här två olika delarna. Ska vi ta och minimera dem där. Och sen så sätter jag väl private för den där. Och sen så ska jag ta och skapa en egenskap istället för två metoder. Den här egenskapen är public. Den ska returnera ett int och vi kapslar in minute för enkelhetens skull. Ja. Och vi ska ha en egenskap. Och en egenskap, den har ett get-block. Och surprise, surprise, så har den ett set-block. Och get-blocket, vad gör den? Ja, den ska returnera ett värde. Och set-blocket, vad gör den? Jo, den ska ju sätta ett värde. Nu har vi ett fix och färdigt. Som jag ser här så den är publik, den är av samma typ som det inkapslade fältet, den heter likadant bara att vi börjar med stor bokstav. Inuti egenskaperna så är det två stycken block, ett get-block och ett set-block. Get-blocket just i det här fallet gör ingenting annat än returnerar bara en kopia på fältets värde. Påminner jättemycket om vår getter här nere, va? Eller hur? Bortsett från att det är timmen där såklart. Setblocket kanske är värt att kommentera lite här. Det ser ju väldigt likt ut det som står här, bortsett från if-satsen. Value som jag har här uppe, det är en automatisk variabel. Den heter så. Jag behöver inte skapa den, deklarera den. Eller rättare sagt en automatisk parameter snarare. Så den finns tillgänglig precis som this skapas automatiskt. Va? Så skapas value på automatik. Och det värdet kan jag ha för att tilldela minit här. Är det det man kan göra då? Nej, jag kan faktiskt ta och göra precis det som jag gör här. Nu är det minuter så då är det väl 59 som är max, va? Färdigt. Så där har vi en egenskap i C# som kapslar in ett fält i C#.
Och det som är grejen med det här är alltså setblocket som vi hittar och där vi kan kontrollera och verifiera, validera ett värde innan vi ger det till det underliggande eller det inkapslade fältet i det här fallet. Det får inte finnas några sidoeffekter här förutom fältet som man påverkar. Så man får inte påverka ett objekts status på flera olika sätt i en egenskap. Den får bara kapsla in ett enda fält. Så inga sidoeffekter på något sätt. Är det som så att man vill påverka flera olika, då ska man inte använda sig av en egenskap, utan då använder man en metod istället. Okej, vad erbjuder det här då? Jo, nu kan jag helt plötsligt skriva time.minute plus är lika med 4. Kombinerar vi det här fältets möjlighet att använda till exempel då, i det här fallet som jag använder för att motivera det här med en sammansatt tilldelningsoperator, alltså plus är lika med. Det som händer här nu då, det är att på satsen 15 här nu i program.cs, det är att först så körs getblocket där den hämtar ut underscore minits värde. Sen så ökar den dess värde till 4 och därefter så anropas setblocket. Så de två metoderna körs. Det ser ut ganska precis exakt på det här sättet faktiskt. När koden exekveras efter att den har blivit kompilerad. Men det här är ju lite enklare va? Där har vi ett sätt som vi kan jobba med och tänka lite runt kring egenskaper. Det man använder det till, det är alltså för att kapsla in saker och ting. Okej. Så du är på distans idag. Ja, det såg jag ju tidigare förresten. En viss herr Åberg. Hänger ni med lite på vad det här handlar om, skillnaden mellan fält och properties? Och då är det ju viktigt här också kan man ju säga att så smart var inte den här time. Ska vi knyta an till en liten fråga som dyker upp här. Om jag gör så här, istället för att skriva två konstruktorer så skriver jag bara en med defaultvärden här. Så är det ju jätteviktigt här om vi nu tittar på minit här och ska ta hand om det värdet. Att jag inte gör på det här sättet. Varför är det viktigt? Då går jag alltså direkt på det privata fältet underscore minute utan att använda setblocket. Visst är det så. Så alltså, låter vi bara koden stå på det här viset så är det ingenting som hindrar att jag gör ska vi se här då, 0 först där kanske säger vi då och sen så 456 säger vi väl då. Och det här går jättebra. Den kommer inte säga någonting om det här. Kör vi den här applikationen och det enda som den här applikationen gör det är ju att den skapar ett time-objekt. Och sen så varnar det lite för annat som jag har skapat fält som jag inte använder. Men det bryr oss inte om det gula här. Men det går jättebra att göra det där ju. Och det där är inte så bra att vi kan instansiera ett objekt och initiera det till ett värde som gör att egentligen att det här objektet hamnar i ett otillåtet tillstånd.
För jag menar, vi kan inte ha 456 minuter på en klocka, va? Men vi hade ju skrivit massa kod för det här så tjusigt i vår egenskap som heter Minit. Ja, då får vi väl lov att använda det då. Så när vi initierar ett objekt och vi har kapslat in fälten och vi initierar objektet via en konstruktor, så är det superviktigt att vi i konstruktorn internt i klassen använder oss av de här egenskaperna så att all validering sker som vi har lagt stor möda på. För när jag väl skriver det på det här viset, då går det inte så bra längre, för då kastas det ju, eller rättare sagt, nu går det bra ur den aspekten att nu kastas det ett undantag, eftersom vi försöker sätta det här till ett värde som inte vi ska kunna göra, va? Helt säkert vad tiden ramlar på. Oh. Jag har en halvtimme kvar. Men vi får väl se. För de här grejerna som jag pratat runt omkring här nu och lagt lite mer tid än jag brukar göra, det är det som ni hittar här i bildspelet med lite kommentarer och såna här saker. Men get hour, set hour, det har vi pratat lite om. Nackdelarna har det på det här viset som ingen validering sker. Okej, då kan vi stoppa in en if-sats. Sen så var det ju det här med att öka till exempel timmen i det här fallet. Och varför det var omöjligt att göra, utan istället så använder vi oss av egenskaper eller properties, och det var ju det här med get och set-blocken då, va? Och value som var en automatisk variabel som skapades, som inte jag behövde bry mig om, och det där i slutändan gjorde det väldigt utgråa texten längst nere, plus lika med 3 var Nemas problemas, va? Nu ska man ha lite mer förståelse i tanken här, liksom kapsla in fält med egenskaper eller fields and properties, va? Det är det som är viktigt att ha förstått här. Det är det absolut viktigaste. För det här är någonting som skiljer sig väldigt mycket på gentemot hur ni idag har använt JavaScript. Man kan göra de här sakerna i JavaScript också. Men fortfarande är det som så att vi inte har private på samma sätt. Och ska man efterlikna exakt hur det ser ut här i C-sharp med privata fält i JavaScript? Nej, det gör vi inte. Det blir så fruktansvärt stökigt. Men det går. Så jag menar, då kan vi kapsla in fält hur som helst, och då kan vi validera data som vi vill tilldela ett fält. Och sen så det här med, okej, vi kan lösa det här med gamla kunskaper, nämligen vi kan jobba med getter och setter-metoder. Med gamla kunskaper menar jag som så att ni vet hur ni skriver en metod, då. Alltså hur ni returnerar ett värde från en metod, och ni vet hur ni så att säga tar emot värden till en metod via en parameter och kan göra vad ni vill med den där parameterns värde sen lite längre fram. Men okej, vi kan göra saker och ting på lite annorlunda sätt här i C-sharp genom att just använda det som man inom C-sharp har exakt samma namn på, eller samma namn, properties, egenskaper som man har i JavaScript. Innebörden som ni förhoppningsvis har förstått här nu då är jättestor skillnad. Finns det något sätt att skydda privata fält så att ingen kan ändra värden på dem? Ja, då behöver vi inte kapsla in dem. Vi behöver inte erbjuda ett gränssnitt gentemot dem egentligen. Och ponera här nu då att vi vill här av någon outgrundlig anledning bara att man ska kunna läsa av antalet minuter. Så. Bara för att jag skriver ett get-block så behöver jag inte skriva ett set-block. Och tvärtom. Bara för att jag skriver ett setblock så behöver jag inte ha ett getblock. Nu blir den här variabeln, eller egenskapen, förlåt mig, som heter minute. Nu blir den någonting som man kallar en read-only property. Jag kan bara läsa ut värden av den. Och det är precis motsvarande sak som om jag tar bort den där helt och hållet. Den där set hour där också. För då kan jag bara returnera ett värde för timmen där ju. Thank you.
det här exemplet ska jag inte koda. Det tar alldeles för lång tid. Jag ska bara ta och presentera det. Och det ska jag väl ta och kunna göra på en sekund då, för det var det som var kvar. Ja. Men tärningarna ska kastas. Det tillför egentligen ingenting nytt i ren teori jämfört med det som jag har tidigare gått igenom. Utan det här är bara liksom en liten annorlunda problem som vi löser. Okej, jag har ju gjort det här kanske en del av beträffande övningsuppgifterna. Eller den här introduktionsuppgiften, men man kan ju skruva det här ännu mer. Det här brukar jag köra på en hel föreläsning, 90 minuter det här exemplet. Och då börjar jag med att dra en YouTube-film där man, ett spelbolag en gång i tiden som gjorde reklam för att spela hos dem såklart. Så det var väl kasta tärningar, så då hyrde de en helikopter och åkte upp till, eller var nog i den ordningen. De flög till Island och sen så hyrde de en helikopter och sen hade de två gigantiska tärningar som de slängde ut efter en glaciär. Och sen så rullade den där som reklam och sen då så avslutades med vad blev det? Och sen några veckor senare så gjorde man en uppföljning på den här reklamfilmen och de visade resultatet och det blev Snake Eyes efter att de hade rullat några kilometer de där tärningarna. Så två stycken ettor blev det. Och då simulerar ju de ett tärningssätt, men det måste finnas ett bättre sätt att göra det här på. Och som C-sharp-programmerare så finns det ju det såklart. Och det här går ut på egentligen, det handlar faktiskt också ytterst om inkapsling. För om vi tittar på det här, när vi ska ta slump eller skapa ett pseudoslumptal som man kallar det här, för eftersom det är matematiskt beräknat värde, det är inget äkta slumptal. Då får vi blanda in bakgrundsstrålningen som finns eller någonting sånt där som brukar anses vara slumpmässigt. Men okej, då skapar vi ett random-objekt och sen så kan jag anropa next och sen next 1,7 som det står där. Det ger mig ett resultat antingen 1, 2, 3, 4, 5 eller 6. Det är alltså från och med 1 till 7. Och vad är det som säger att det här är tärningskast? Ingenting, va? Men om vi kan kapsla in det här beteendet i en klass på något sätt. För vi kan inte säga att det här rör sig om ett tärningskast, va? Utan vi måste ju på något sätt skapa en tärning. För jag menar, precis som vi har skapat en rectangle, vi har skapat time här, så kan man ju skapa ett tärningsobjekt också. Och för att vi ska kunna göra det där så måste vi börja egentligen där vi började redan tidigare här. Och vilka attribut ska vi ha? Vilka operationer ska vi ha? Nu håller vi bara på i konsolmiljö här, så det blir ju begränsat antal attribut som är intressanta. Det har varit en jäkla skillnad om vi hade någon grafisk representation här i form av istället för en siffra som ska representera antalet ögon som tärningen visar, eller prickar som tärningen visar. Operationer i det här fallet där du kanske slår tärningen eller kastar tärningen eller vad man nu gör. Så det blir ett väldigt litet problem. Och här har vi vår klass. Die. Och face value, det är alltså antalet prickar. Och sen så kan vi kasta den här då. Och det här blir ju väldigt mycket bättre. Alltså ur förståelsesynpunkt när vi läser programkoden. För när vi tar och skapar den här tärningen. Okej, vi skapar en tärning new die. Vi har en referens till den där. Och sen så kastar vi tärningen throw. Och sen så kan vi ta reda på värdet. Här kan man ju faktiskt läsa programkoden och förutom då kommentarerna då förstår att det här rör sig om ett tärningskast. Vi har kapslat in det här beteendet i en klass. Och där vi erbjuder liksom ett visst antal operationer och ett antal attribut som påminner om hur en tärning ser ut och beter sig i den verkliga världen. Vilket gör att det blir enklare att programmera och förstå programkoden egentligen vad det handlar om. Sen är inte den här klassen fullständig på långa vägar. Och det är det som resten av bilderna handlar om, för det är några stycken till här. Det står 8 av 2 där, men det är bara för att ni på distans ser att det är 21 bilder. Så jag menar, här är det en liten resa som kan vara värd att titta på. Och vilka problem man ställs inför när man skapar en klass av den här typen.
här hittar vi ett exempel på, till exempel face value. Vilka värden är det som kan vara giltiga för en tärning? Jo, det är 1, 2, 3, 4, 5 eller 6. Va? Om vi nu har en sexsidig tärning. Okej, då skapar vi väl en egen sak som kapslar in det här, precis som vi gjorde här ett exempel tidigare med face value. Vi har en liten if-sats där och jämför saker och ting. Sen så råkar man ut en massa andra bekymmer, nämligen att vi får ett exakt samma resultat. Alltså vi kastar tärningen 100 gånger eller 1000 gånger efter varandra. Och i det här fallet så fick jag en massa fyror uppenbarligen när jag gjorde det. Det är pseudoslumptal här. Den tittar på klockan i datorn och sen så skapar den första slumptalet ut efter vad tiden i klockan är. Och exekverar koden tillräckligt snabbt så hinner inte tiden gå framåt tillräckligt mycket. När den ska skapa nästa slumptal, så därför så får vi exakt likadana slumptal. Så då kan man ju fixa det på lite olika sätt som det står lite om här. Och sen så kan vi ju göra som så att vi skapar 2 tärningar, 3 tärningar, 4 tärningar. Så kastar vi alla samtidigt och alla tärningarna får exakt samma resultat. Nytt problem som man behöver lösa, så då fortsätter sagan. Hur man kan lösa det där. Men till slut så kommer vi fram till att vi kan faktiskt kasta 2 tärningarna oberoende från varandra. Vi får helt olika sekvenser. Oberoende säger jag här då, inom citattecken. Så den där presentationen kan vara värd att titta igenom i alla fall och lägga kanske en kvart, 20 minuter på det. Man behöver inte koda och följa exemplet, men jag tror att det kan ge ytterligare förståelse för det här med inkapsling och egenskaper i alla fall, hur som helst. För det är de här grejerna som står nämnda här, liksom det här med klasser, med data, med fält egentligen, och metoder och egenskaper och konstruktorer och private och public, hur de där kan vara lämpliga att använda. Vi använder egenskaper för att kapsla in fält och lite sådana här grejer. Hur vi bär åt oss att dela data mellan instanser av samma klass, och det gör man ju då med statiska medlemmar, va? Som ni har använt er av hittills då, i alla fall om ni har jobbat fram till och med examinationsuppgift 1. Kan vara värt att kasta ett öga på den här hur som helst. Vi kommer fortsätta att diskutera och prata runt omkring de här delarna, för att så småningom vi ska kunna komma fram till egentligen den andra examinationsuppgiften, hemska tanke, nämligen den här klassdiagrammet. Där ska ni utan problem om några veckor eller 2 kunna läsa och tolka och skapa de här klasserna utefter precis som de är beskrivna här i de olika klassdiagrammen som finns bifogade med den här uppgiften. Här gäller det alltså inte på något sätt att ni ska vara kreativa ute efter eget huvud, utan ni får lita på min kreativitet som har skapat det här. Och den här examinationsuppgiften går ut på att ni ska lära er att tolka ett klassdiagram och översätta det till C-sharp-kod. Med allt vad det här innebär. Massa konstiga, det är liksom en sträckad linje runt omkring det här. Så står det inte class då, utan det står abstract class. Vad innebär det där? Ja, det får kommande föreläsningar visa. Men just det här steget som vi håller på med nu, den här delen av kursen, den tror jag är 4 eller 5 veckor, så vi har lite tid på oss. Och det där passar väl bra och som avrundning egentligen för dagen här. Och handledningen imorgon på onsdag för er här på campus, och på torsdag är det för er på distans. 10-12 i båda fallen. Och nästa vecka som kommer här, så är det nästa föreläsning här som behandlar just den andra delen här. Och då kanske jag ramlar in på lite arv och lite annat. Jag vet inte riktigt faktiskt, jag har kommit ihåg det här. Sen är det ju påsk nästa vecka igen där, så därför är det inga examinationer som ligger ute.
möjligheter för er att boka på fredag. Men hör ni av er och det är fullt någon av de andra dagarna heller. Ja, hemskt gärna vill bli examinerad och kan väl alltid förhoppningsvis hitta någon tid. Den här veckan som jag kör nu, den är mer eller mindre hopplös. Det är från schemalagd precis från 8 till 17 varje dag. Men jag har ett antal fredagstider som är lediga fortfarande. Men det är det som händer i kursen framöver. Tack för idag.